Englands västra och södra kust har sedan årtusenden tillbaka fartyg seglat och fartyg byggts. Vikingaskepp sjösattes här en gång och stävade stolt mot haven. Idag platsen för ett av vårt lands största varv, Öresundsvarvet i Landskrona. Bygger man stora fartyg så behöver man stora utrymmen. Och ibland måste man ta dessa utrymmen från havet. Vid Öresundsvarvet skapar inpumpning av sand nya varvsområden. Samtidigt som muddringen skapar en djupränna som tillåter sjösättning av allt större fartyg. Har ni sett någon gång hur det går till när man bygger ett fartyg? Låt oss ta en titt och vara med från början. Vi följer alltså med jobbarna en tidig morgonstund när de kommer i långa rader till sina arbetsplatser. Det är svetsare och ritare, plåtslagare och montörer. Det är svarvare, fräsare, smeder och härdare. Det är fartygsriggare, segelsömmare, snickare och många, många andra. Ett fartyg är ett stort byggnadsverk som kräver kunnig folk av många slag. Men långt innan alla dessa kan ta itu med sin uppgift måste en helt annan yrkesgrupp göra sitt. Linje fogas till linje, ark fogas till ark, detalj till detalj, innan så småningom helheten växer fram. På ritkontoret slutförs alla beräkningar och konstruktioner för att sen gå över till optiska ritkontoret, där varje liten detalj i fartyget ritas i tiondelsskala, som sen projiceras upp direkt till plåtarna. Själva skeppsbyggandet tar äntligen vid. Människa och maskin, gammalt hantverk och modern teknik möter varandra ofta på ett varv. Respekten dem emellan är ömsesidig och tillsammans klarar handen och maskinen alla svårigheter. Malningen sker ännu för vissa ändamål bäst efter gamla hantverksmetoder som kräver stort kunnande, inte minst matematiskt. Det är efter mallarna som spanten ska ritas, fartygets grova revben av stål som ska tåla hårda tag och är i dimension därefter. Det ska karakara till för att handskas med dem. Och här får maskinerna också visa vad de kan. Gigantiska pressar tar hand om skrovplåtar på många, många ton och ger dem på bara några minuter den form som det skulle ta veckor att nå med mindre sinnrika metoder. Nagelhål för nitar. Ja, ni ser rätt. Men det där är numera mycket sällsynt sedan svetsningen kommit med en både hållbarare och estetiskt mera tilltalande lösning då man vill foga ihop skrov. Pressarna arbetar snabbt och effektivt fram även den mest komplicerade form. Och så kommer detalj efter detalj till i de olika verkstäderna. Detaljer som i tusenden ingår i en fartygsplanering och som snart ska sammanföras. Ty ute på stapelbädden har kölen redan sträckts och här råder febril verksamhet. Svetslågorna fogar plåt vid plåt. Ett precisionsjobb av det verkligt stora formatet. Överhuvudtaget blir man när man besöker ett varv gång på gång förvånad över hur till synes lätt och behändigt man förflyttar även de mest enorma plåtsegmenten. Men var så säker på att det görs ordentliga förberedelser före varje förflyttning. Och sen till väders. Plåt, plåt, plåt. Fartygets stora tvärskott tar form på fartygets bottenplan. En kraftig bit. Och nu väntar vi bara på... Just det, tvärsektionerna som i ett stycke kommer här, vackert rostbruna och med en vikt av sådär en cirka 50 ton. Upp i luften bara. De jättelika kranarna klagar inte och dirigeringen sker med små behändiga rörelser som snart sätter sektionen på plats. Med bitar som dessa växer vårt fartyg mycket snabbt.
och vi kan se hur det förändrar sig för våra ögon dag efter dag. Sektion efter sektion lyfts ombord, sätts på plats och fästes. Snart börjar man kunna skönja den graciösa skönheten och kraften hos skroven. Försteven tecknar sig stolt mot himlen och man anar redan hur fartyget en dag ska kliva böljorna. Men än så länge får den kilformade byggnaden under stapelbädden vara god nog. Och god nog är den för folket vid varvet, som där har sina personalrum, matsalar, duschrum och sin bastu. Allt så modernt, hygieniskt och prydligt som man kan önska sig. Om skeppsbyggaryrket är det riktigt och kanske också roligt att säga, det har vind i seglen. Och som alla yrken med framtiden för sig drar det ungdomens intresse allt mer till sig. På Öresundsvarvet vet man att med ungdom bygger man framtid. Och därför har man också byggt upp landets största skeppsbyggarskola. Här får ungdomarna lära allt som kan läras ut av äldre och erfarnare kollegor. Intresset saknas inte, men så är det ju också ovanligt kul och skiftande jobb man får hoppa in i. Redan under det första året får de unga börja ta del av det riktiga jobbet. Och då tycker de alldeles särskilt om att syssla med mindre båtar, till exempel boxerbåtar. För där möter de precis samma svårigheter som de senare under kursen ska finna vid byggandet av större fartyg. Men samtidigt är ju det lilla fartyget lättare överskådligt, så att man kan följa arbetets utveckling på ett sätt som håller intresset ständigt levande. Och tänk bara, vilken känsla av stolthet det måste inge när ens eget fartyg en dag står färdigt. Sjösättning, ja. Det är en dag för fest. Och vad ska det då inte bli när två fartyg sjösätts samma dag? Det är en lika sällsynt som glädjande händelse även för mycket stora varv. Men ännu är inte allt klart. Jobbarna pallar upp glidbanan av trä under fartyget på stapelbädden som smörjs in med tält för att skrovet ska kunna glida i vattnet precis som på en släde. Ordentliga slag, ja. Och ordentligt med fett. Ett ton för ett fartyg som detta, men för ett tankfartyg det dubbla. Det ska bli riktigt glatt på den här stapelavlöpningen. Visst är hon vacker där hon ligger med sitt festliga flaggspel, när gästerna börjar anlända. Gudmor ska döpa henne och önska god resa på de sju haven. Ganska mycket folk här på banan ikväll, kan man säga med tåg. Prominenta gäster från rederi och varv, fotografer förstås, och champagne. Jag döper dig. Och vårt fartyg möter havet som snart ska bära det fjärran bort. Men systerskeppet som är exakt likadant väntar en. Nya gäster, minsann några av de gamla också, och en ny gudmor. Hon samlar sig, fattar om champagneflaskan och tvekar i sista ögonblicket. Vad händer? Ja, tydligen bara koncentration inför kastet. Här var det kraft i arm. Och så upplever vi på nytt den mjuka nidningen från ett fartyg som tar farväl av landbacken. Mjukt och värdigt, ja. Och så tar vi hattarna på. Ceremonin är över. Nej, inte riktigt. Varvets manskör har tagit ton för hyllning till ett gott arbete. Och medan fartyget glider allt längre ut och uppfångas av boxerbåtarna för att föras till utrustningskajen, klingar sången skön och smattrar applåderna.
Det ska emellertid sjungas mer, mycket, mycket mer. För på kvällen blir det fest i Kapernaum. Det är företagsafton. Musiken spelar upp och nu kommer dolda anlag i dagen. Kamraterna ska gisslas som alltid i kamratrevyr. Finns det egentligen något roligare än att skratta åt sin bästa vän? Naturbegåvningar får sina kamrater att glömma alla bekymmer. Vem är roligast, göken eller mannen? Alla gör sitt bästa och applåderna uteblir naturligtvis inte. Tackar, tackar, tackar så mycket. Kaffebordet står dukat och glädjen går upp några varv. Sa någon kuttersmycke? Det finns det i Landskrona. Men ack, våra fartyg är inte färdiga än. Medan den mäktiga valfångaren Torshövding boxeras ut efter en större översyn sysslar man redan i maskinhallarna med allt det som återstår. Maskineriet till exempel utgör ett vackert arbete med plats för svarvning, fräsning och borrning i det oändliga. Bitar som inte är större än att de skulle kunna passa i ett armbandsur togas till andra av försvarligare mått. Propelleraxeln utgör verkligen en kontrast till finsmiden. Snart ska den vara färdig och sen ut till stapelbädden. Och där väntar en liten aktersnurra som ska monteras. 6 meter hög, men på plats kom den. Finns det något pampigare än skorstenen på ett stort fartyg? Om man ser till funktionen behöver den faktiskt inte vara så kraftig. Men tänk bara så futtigt det skulle se ut med ett litet plåtrör. Och förresten, var skulle då kaptenen ha sitt badrum? Ja, det har faktiskt förekommit att skorstenen har fått dölja ett sånt. Fast det hör väl inte till vanligheterna. Inredningen på en båt är minst lika viktig som inredningen på ett modernt hotell. Här duger bara det allra bästa och därför görs naturligtvis också det mesta på varvet. Skickliga snickare har full sysselsättning. Och även om man inte precis arbetar på löpande band så putsar man åtminstone fortfarande på kaptenens skrivbord medan det rullar iväg. För nu börjar det bli bråttom. Gästerna väntar på provturen. Det är en stor dag, inte minst för eleverna vid skolan som får lov att vara med. Det betyder för dem en dag av avkoppling. Och om inte precis salt så dock sjömansliv ute på Öresund. Först ska vi emellertid ut ur hamnen, men det bjuder inga svårigheter. Och så börjar den uppmätta provtursmilen förbi mångbesjungna ön Ven, den med den fyra ollonborren ni vet. Provturen är fylld av febril verksamhet.
Med protersflaggan i topp utför fartyget alla de manövrer som ska bevisa dess sjöduglighet. Kölvattnet slingrar sig ormlikt när styrmaskinsproven börjar och eleverna samlas kring kompasser och pejlingsanordningar för att se hur justeringsarbetena utförs. Det finns ännu kunnigare folk ombord. Inspektörer och kontrollörer från staten, rederierna och klassifikationssällskapen, som också representerar försäkringsbolagen. Tidtagarur och instrument kontrolleras och ger det rätta utslaget. Allt klart ombord. Protersflaggan kan halas, för nu kommer gästerna med bogserbåten B. Det är fartygets blivande ägare och hans inbjudna som förväntansfullt äntrar sina domäner. Är fartyget färdigt? Är färgen torr? Ja, många gånger kan det under de sista hektiska minuterna verka otroligt att allt ska kunna vara klart till leverans. Men allt har som vanligt gått bra och då är det ju bara att skifta flagg. Varvets flagga sänkes och rederiets går i topp. I det här fallet är det Brodinlinjens. Alla glada, omfamnar varann, lyser, ler och tackar. Jobbet är slut. Och det var ett gott jobb. Och vi som har jobbat med fartyget kan ge oss iväg till vila och le. Havet lockar, men nu till dopp. Och det kan verkligen Landskrona bjuda på. Ungarna plumsar på huvudet i. Solen strålar och havet blänker. Här bygger man upp fysiken för nya hårda tag. Men vi som inte är så mycket för bad vandrar istället genom de vackra parkerna i Landskrona. Pastorala idyller med mycket grönska. Och givetvis med vita svanar som hör friden och idyllen till. Och de ska ha mat, ja. Men bad slipper vi inte från tydligen. De minsta ungarna har sin egen lilla flaskdamm i torget. Varvet har eget sommarhem. Och hur tar man sig dit om inte med båt? De som nyss jobbade axel vid axel kan nu under sin semester också koppla av tillsammans. Det blir förstås lite handboll, där spelarna är av skiftande ålder, men där kunnandet tydligen är stort, av applåderna att döma. Men applåderna gäller inte bollspelarna, utan varvsarbetarna som har satt igång med dragkamp. Och hi, och hej! Här gäller det att vara stabil och att ha tyngd. Och viktigast av allt är naturligtvis ankaret. Som alltid när en skuta ska föras i land. Ungarna tycker att gröngräset är bra skön. Medan åter ett fartyg stävar ut från varvet som ger bärgning åt de många. Fjärran länder väntar på svenska skepp. Goda representanter för svensk varvsindustri av idag.